står vi nu i konstverket Insektskören. Och det bygger på mitt arbete med att lyfta insekternas röster. Det är någonting som jag har hållit på med under många år. Och där har blivit en viktig del i det arbetet har blivit att bjuda in min publik till workshops där man kan vara med och spekulera kring hur en insekt skulle kunna låta om den var med i en orkester eller i en kör. Och här det vi ser är kinesiska insektsburar. Det hade man förr. Stoppade man in små eller ganska så stora gräshoppor och så fick de spela. För ni känner säkert igen gräshoppans karaktäristiska ljud. Men här är burarna helt tomma, insekterna är borta. Vi får välja själv om de har försvunnit av egen fri vilja eller om de har kanske dött ut. Och går man riktigt nära så kan man höra hur de sjunger för oss.